Hej allesammans och välkomna till min kanal. Idag ska vi testa massor utav smink ifrån Ullared. Och jag har gjort 2 stycken Ullareds hauls sedan jag spelade in en sån här sist. Så att lite köpte jag nu när jag var på Ullared sist och lite i förra haulen. Och idag tänkte jag att vi skulle testa det. Allt det här fanns kvar på Ullared när jag var där härom veckan. Och låt oss hoppa in. Jag har penslar, svampar, allting från basprodukter, ögonskugga. Jag har lip maximizer. Och vi ska testa allt det här. Och jag hoppas att ni är taggade. Vi börjar hela den här videon med den här. För att den här ska få sitta på en stund. Det här är från Eveline Cosmetics. Det står makeup brand number one. Och jag vet inte vilken typ av lista som det har bestämt sig för. Men det är det i alla fall. Och det här är alltså en chili lip maximizer. Som ni förstår är det här alltså ett plumpande läppglans. Och jag tänkte, för jag har andra saker till läpparna. Jag tänkte att vi skulle testa den här under. Oj, det var ett litet larm här i. Jag tänkte att vi skulle lägga den här på läpparna. Den är jättefin. Och se under tiden i den här videon hur den kommer att plumpa. Åh, den är jättefin. Den luktar typ vanilj. Det brukar inte läppplumpers göra, upplever jag. Den brukar vara typ en chili eller en, alltså en starkare doft eller en mintig doft. Jag har väldigt känsliga läppar. För jag tar ganska mycket för att det ska sitta kvar under hela tiden med sminkar oss. Jag har ganska känsliga läppar för att jag har eksem på mina läppar och så. Så vi ska se om den funkar och om den gör ont. Det här ska alltså vara en superplumpande lipgloss. Nu ska jag gå och blöta svampar bara innan vi fortsätter med sminket. Den här kommer som sagt få sitta på under hela videon och sen så pratar vi om den i slutet. Det här är alltså de billigaste beautyblender som jag hittade på Ullared. Det här är ett 4-pack i olika storlekar. Jag kommer gå och blöta allihop och ska prata om den. Den här tror jag kostade 20 kronor ungefär. Jag kan säga så här, jag var bara blötta de här, eller jag tvättade dem faktiskt för att de luktade lite unket när jag öppnade den här. Så jag var borta några minuter och ni ser kanske redan, den har faktiskt plumpat ganska rejält redan. Och den känns inte på läpparna överhuvudtaget, kanske lite pirrigt men det gör inte ont på något vis. Jag har blött svamparna. Det här är så stor skillnad på bara några år alltså. Förr brukade alla såna här billiga makeup sponges vara så hårda. Nu är de inte det längre, de här är mjuka och följsamma. Det negativa med mig är att jag tror att de kommer soaka in väldigt mycket produkt. Men det kommer vi prata om sen när jag har varit och blött de här. Eller nej, när jag har börjat använda dem givetvis. Men, den här tjejen kommer ju alltid, och jag kommer alltid göra det. Att göra ögonen först. Den här tjejen kommer alltid att göra ögonen först. Och jag ska testa den här jättefina ögonskuggspaletten idag ifrån Technic. Det är deras pressed pigment i Exposed. Men de hade ingen ögonskuggsbas. Jag hittade ingen ögonskuggsbas alls. Jag kommer använda min absoluta favorit. Det här är That Base ifrån Gloss Gods. Och den kommer jag att länka här nedanför videon som vanligt. Så den kommer jag bara applicera precis som jag brukar. Jag har ingenting på mitt ansikte efter att jag tvättade dem i morse. Nu kommer jag ta den här lilla svampen, nej jag tror jag tar den blåa tar jag och så lägger jag ut det här bara. Jag kommer använda den här ögonskuggsbasen för att jag inte har någon annan, annars har jag ingenting på mitt ansikte som inte är från Ullared. Överhuvudtaget. Den här bryngelén som jag har på mig är någonting annat som jag testar förresten, jag ljög direkt. Är någonting annat som jag håller på att testa, det är Depends nya brow styling vax, den har inte släppts än. Utan jag har fått den att börja testa den ifrån. Vad heter det någonstans? Jo, ifrån Depend. Så här innan. Jag var på en mässa där vi fick den med oss hem. Och den kommer säkert säljas på Ullared sen. Eftersom Depend säljer sina saker på Ullared så kommer den säkert att finnas där senare. Men kanske inte i inspelandes stund. Jag kan säga att de här läpparna nu börjar de att... I'm feeling it. Och jag tycker att jag är ganska ordentligt plumpad hittills. Vi får se. Vi fortsätter med ögonen i alla fall. Det här är alltså Technics Exposed Pressed Pigment Palette. Okej, jättefin neutral palett. Och jag har testat ganska mycket av Technics produkter på kanalen tidigare och sådär. Och de här brukar faktiskt vara ganska checka. Så de ska vi testa idag. Men vi har en hake till och det är nämligen det här. Det här är från Nikolaj Brushes, tror jag att det står. De här köpte jag på Ullared då. Och det här är deras 10 piece brush set. Och jag ska bara komma in i den så ska vi se. Det här är de verktygen vi ska använda idag. Jag ska inte använda några andra verktyg. Jag behöver inte ha kvar den här plastfickan. Lite onödigt mycket plastiga. Det är ju redan ett kit liksom. We don't need no more. Men, ni vill alltid att jag ska testa mer verktyg från GKs. Och det finns ju himla många.
Och jag kan säga det att jag har, åh vilket smidigt kit ändå. Jag ska säga att jag har några favoriter på de märkena som finns. Jag kan säga, titta på So Ecos penslar till exempel, de är kanonbra. Nu ska vi se här, det jag kan säga direkt är dock att det är ingen blending brush på de här. Det är ju så jävla dumt alltså. Ansiktspenslarna pratar vi om när vi kommer till ansiktet. Men det är alltså, den är platt, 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 snedskuren platt och en brynborste. Så jag behöver definitivt en fluffig pensel också. Jag tar bara en fluffig pensel här från Hiccup och sen börjar vi med det helt enkelt. Den här svampen var inte alls dum att blända ut ögonskuggsbasen med. Innan man börjar lägga ut så får man liksom, den hinner sätta sig lite på plats. Den är inte, ser inte ut som att den har sugit upp jättemycket produkt, så jag är faktiskt lite imponerad. Nu kör vi. Jag tar den mörkaste bruna här ute i hörnet. Oj! Vad pigmenterad. Okej, det trodde jag nog inte att den skulle vara. Jag vet inte varför, men jag gjorde nog inte det. Nu får ni också komma ihåg att jag använder den här på en väldigt, väldigt bra ögonskuggsbas. Men jag tycker typ att det är fair. De sålde inte en och den ska få samma behandling som mina dyrare skuggor, tycker jag. Jag kan säga direkt att det här är en väldigt pigmenterad skugga. Står upp ganska mycket produkt i pannan, men ärligt talat, jag typ ser inte det som ett problem. Folk säger typ så här, men det släsar på skuggan och så. Men alltså, du kommer aldrig typ göra slut på en ögonskuggspalett, så jag har svårt att bli sur över det. Gud vad mina läppar har blivit plumpade alltså. Shit. Tillåt mig att blända in det här. Vet ni vad? Jag tror att jag kör den här hela vägen in. Jag hade tänkt att jag skulle göra en sotning först, men jag tror att jag kör ett half cut crease idag. Det är ju ändå min absoluta favorit ögonskuggslook. Jag tycker det passar så bra på mina ögon, min ögonform. Och det är faktiskt, tro det eller ej, otroligt lätt att göra på nästan alla ögonformer. Så jag drar in den här hela vägen in och sen så börjar jag att, jag skiter i mitt på locket för där ska vi då skära ut sen. Men jag börjar med den så här och sen så jobbar jag med den utåt. Det här är verkligen, alltså jag vet att videon inte handlar om det, men den här ögonskuggsbasen är, alltså wow, det här är den bästa jag någonsin har testat och ni vet att jag älskar ögonskugga. Så det säger jag inte lightly. Superfint! Superfin färg och superpigmenterad. Jag tar en helt ren, ny, fin pensel som inte har någon produkt på sig. Och sen bländar jag ut den här kanten lite grann till utan att blåsa ut den för långt. Men jag vill också blåsa ut den ganska långt eftersom jag ska ha yta att lägga skimmer och så på. Så vill jag ändå att det ska liksom... Ja, jag tror att ni förstår. Så jag jobbar ut den här helt enkelt. Och sen så kommer jag gå in med en ljusare brun. Och här kan man ju välja lite hur ljus man vill gå då. Men jag tror att jag tänker ta den här som är lite varmare. Ni ser att det här är den mörkaste, sen tror jag att jag har den. Jag hade kunnat ta den också tror jag. Men jag tar den här för jag vill ändå hålla det ganska mörkt. Och sen väldigt lätt på handen så bara bländar jag in den här i. Oj, de här bländar jättefint. Alltså verkligen. Hittills inga klagomål. Och den här läppplamporna, alltså jag tittar på mina läppar hela tiden. Alltså de ser ju så här röda och lite typ irriterade ut först. Och det är lite det en plumper gör ju. Att irritera blodkärlen i läpparna så att de ser större ut. Men jag tror att det kommer bli jättefint när vi väl lägger basen på. Liksom runt omkring och så att jag inte längre ser svullen ut. Om ni förstår. Den här var i alla fall jättefin. Alltså jättefina, de här matta skuggorna har jobbat jättefint, det var superenkelt att blända. Nu tar jag en platt pensel ifrån det här kittet då, som är från, den här ser faktiskt riktigt bra ut för cut creases, I'm excited. Det här kittet var superbilligt, så I'm excited. Sen tar jag ögonskuggsbasen på den här lilla penseln. Wow, inte så mycket behövs inte, för den är otroligt pigmenterad. Och sen så kommer jag så här. Och så tittar jag lite uppåt så jag ser ungefär vart det ska sluta någonstans. Sen så skär jag ut mitt half cut crease. Det jag kan säga om den här penseln är att den är sjukt bra till det här. Den är perfekt liksom rundad i toppen. Sen så här ute i själva den mellanskuggan och den här ögonskuggsbasen eller concealer eller vad du nu väljer att använda. Så trycker jag bara med fingret för att mjuka upp den. Sen kommer jag gå in med skugga däremellan och skugga på locket givetvis. Det viktigaste med ett cut crease, oavsett om du gör ett helt cut crease eller ett halvt, det är att den syns tydligt när du öppnar ögat. Så att den här ska liksom vara ovanför ditt naturliga väckögat, alltså det här väcket som är naturligt i ögat. Låt mig göra det andra.
Alltså, älskade den här penseln. Den här kommer bli en ny favorit hos mig. Den här var faktiskt riktigt, riktigt bra för just att skära ut cut crease. Sen tycker jag att det saknas lite att be desired med resten, men jag kan nog leva med det. Nu tar jag nästa i alla fall, som är lite, lite större och platt, och vi ska lägga skimmer med den. Och då tror jag först att jag kommer använda två skimmer. Först använder jag den här som är lite varmare, den är precis över den vi precis använde här längst upp. Det är alltså den, och sen så tror jag att vi tar en ljusare, då tror jag att jag tar den. Och det blir en jättefin gradient, tror jag. Jag gillar att använda minst två stycken skimmer, för det blir så himla mycket dimension då. Vi ska också ha en eyeliner på det här. Jag har egentligen en kajalpenna och en eyeliner, men jag ska nog testa eyelinern idag. Okej, den här var också jättefin, kolla. Okej, den här ögonskuggspaletten, Technique did really good. Jag vill verkligen säga det då, att det kan variera ganska kraftigt, ska jag säga, hur bra eller dåliga teknikspaletter är. En del är fruktansvärt dåliga och en del är super, super bra. Så det kan ju vara värt att kolla upp lite innan ni köper typ massor. Alla är verkligen inte så bra, utan kika runt lite. Som sagt, jag har testat ganska många teknikpaletter. Om ni söker på teknik och Margareta Gräs på här på YouTube, så kommer ni få upp ganska många videor. Okej, den här första skimret, så jävla fint. Nu tar jag det ljusare champagne. Det ser ut att vara mer flikig. Jag är ju inte så försiktig med om det ramlar ner eller så, eftersom jag har gjort min bas sen. Men det har ramlat ner otroligt lite ögonskugga hittills. Oj, vad fin. Lägg av! Kolla! Jag har inga, noll klagomål på ögonskuggorna. De är jättelätta att jobba med. De blir superpigmenterade och jättefina. Jag hade då två stycken, antingen är det en Technic Kajal Eye Crayon eller en eyeliner. Men jag är så sugen på den här. Det här är The Pens Eyeliner Perfect Wing. Och jag visste i svart. Och jag visste inte ens att The Pen gjorde eyeliners på det här sättet. Så den här är jag så taggad på att testa. Jag har aldrig sett den här någon annanstans. Så det kanske bara är någonting, wow. Det kanske bara är någonting som The Pen gör för, wow. Det är en fälttipp, nu ska jag avsluta min mening. Någonting som kanske The Pen bara gör för Ullared, det kan inte jag svara på. Men den har en ganska tjock fälttipp, alltså en och samma bit, inga hårstrån på den liksom. Och jag ska göra en eyeliner, jag kan inte göra det under tiden som jag pratar. Så ni får se en liten voiceover, men jag hoppas att den är svart och att den håller sig pigmenterad även över skimmer. Låt oss testa. Alltså det var en jättefin eyeliner, den här blev inte perfekt, men det gör ingenting, för att jag ska ändå ta bort det under ögonen. Så det rättar jag till med en sminky wipe, jag kan visa precis hur. Men den var jättefin, den höll superfin svart, den har en jättepigmenterad rot, lätt att lägga över skimmerna. Jag är jätteimponerad, wow, depend, varför säljer ni inte den här över hela världen, undrar jag, tänkte säga, alla era återförsäljare. Så himla taggad. Jag har ingen mascara, inga fransar, ingenting, det fanns ingenting nytt. Jag ska ta den här lilla wipen, så ska jag visa er. Så jag har ingenting nytt. Om ni inte har naglar som mig, så kan ni ta en, till exempel baksidan, jag ska sätta på locket på den här, baksidan på ögonskuggsprimer till exempel, som är rak. Det viktigaste är att det är någonting som är rak, men nu har jag naglar. Så då brukar jag bara snurra in min nagel i en wipe. Och så drar jag rakt ut. Den här delen kan jag rätta till sen. Och så ser man till att man hela tiden byter sida på den här, så att man inte tar med det svarta tillbaka. För då blir den inte lika sharp. Oroa er inte över den här delen. Den går alltid att rätta till. Den bara tar jag sen. Och bara tar bort den sista delen. Och där är den perfekt. Jag ska göra det nogare. Nu gjorde jag det bara för att visa. Men jag sätter på mig lite mascara, lite fransar. Och sen fortsätter vi testa bassminket. Jag tror att den här lip maximizern har liksom slutat verka nu. För nu är jag, alltså den pirrade lite stund. Och nu så gör den inte det längre, men alltså den är så, alltså den är jätteeffektiv. Den här kostade typ 30 spänn. Och jag tycker, och jag vet inte om jag liksom hittar på, men jag tycker att mina läppar är markant större än vad de var när vi började. Nu ska vi gå vidare till basen, hörni. Alltså min ögonsminkning är så fire. Jag hade aldrig kunnat gissa att det här var liksom så billig makeup. Jag har inte återfuktat min hud, och det här är inga nya saker, men jag tänkte att jag skulle prata om dem. Det här fyllde jag på när jag var på Ullared sist, och det här är alltså Veledas Skin Food och Skin Food Light. Och det här är en typ av produkt som jag som makeupartist i alla år alltid har tyckt om. Nu ska vi se, jag ska bara slänga iväg de här
stackars kartongerna som jag alltid har tyckt om. Och det här är en jättetrevlig lystergivande moisturizer. Väldigt väldigt billig. För er som bryr sig så är de här också organic och helt naturliga. Och det här är för dry skin och det här är för very dry skin. Men jag skulle säga att alla kan använda Skin Food Light. Jag tänker använda den vanliga Skin Fooden idag. Och jag vill säga att det här är en ganska tung moisturizer. Ni ska få se hur den ser ut. Speciellt skinfooden då, inte light. Så den är ganska, ni ser den är ganska tjock. Så man får jobba in den lite grann. Den har också en sån här typisk, ni vet, ganska naturlig doft om ni förstår vad jag menar. Men man blir så här, ni vet, kladdig och super återfuktad. Alltså nu snackar vi super återfuktad. Och den här är så fin under makeup. Så om ni upplever att ni har torra grejer, ni behöver inte vara torra utan ha torrfläckar eller vad som helst, så är den här jättefin, speciellt nu på vintern. Och den här finns att köpa på massor av ställen. Jag vet bara att jag plockade upp två nya nu för att jag inte haft dem på ett tag på Ullared. Men de här är, och som sagt, har ni en mindre torr hud typ, så ta lighten, men den här är så bra. Och jag ville bara prata om det en extra sväng. Jag har egentligen två saker till primer. Och jag vet inte vilken jag ska använda. Jag har Techniques Vitamin C Brightening Primer och jag har Gold Elixir Facial Oil. Och jag tror att jag testar den här Vitamin C, tror jag. Nu ska jag se här. För att jag tror att den här har en fin lyster i sig som jag känner att jag vill ha idag. Jag tyckte... Okej, den här luktar banan typ. Luktar skitgott. Nej, men jag läste om den här någon gång. Det var någon, nej, det var nog någon som hade testat den på Instagram, tror jag. Som jag följer. Oj, kolla. Den har jättefin lyster i sig. Nu vill jag säga att jag fick ganska mycket lyster ifrån. Om ni ser på min hud så har jag ganska mycket lyster av skinfooden. Men den är väldigt, väldigt lätt. Det är inte som att stryka. Gud, den luktar som godisbanan. Förstår ni vad jag menar? Inte riktigt autentisk banan. Utan om ni går och köper någon godis som ska vara smaksatt med banan, liksom. Men wow, kolla vilken fantastiskt fin lyster. Utan att vara som en highlighter liksom. Utan det är faktiskt bara en lystergivande primer, om ni förstår. Ibland blir det så, folk har highlighter över ansiktet och you do you. Men jag upplever ibland att det kan ge lite onödigt mycket textur och så. Och här upplever jag inte att min textur framhävs, men jag får ju jättefin lyster. Okej, nu är jag väldigt glad att jag testade den här. Det kommer inte att wear testa den här videon, alltså att ni får se hur den ser ut under dagen, för jag hinner helt enkelt inte det. Jag försöker göra wear test ofta jag kan. Men ja, jag kan inte alltid det. Den här ser i alla fall superfin ut. Och ifrån märket Claudia så har jag concealer och foundation. Det här är alltså Claudia Cosmetics. Jag tror bara typ att Claudia säljs på Ullared. Jag tror inte att jag sett det på så jättemånga andra ställen, men det här är i alla fall Claudia Cosmetics Moisturizing Foundation. Jag tog den i den ljusaste färgen som heter Light. Jag hittade i alla fall ingen annan ljusare färg. Och den här var plomberad. Det är Ultra Light Formula. Vitamin E No Mask Effect. Perfectly covers all imperfections. Så att jag gissar att det ska vara... Ja, det står i alla fall att det ska vara en naturlig makeup finish, innehåller vitamin E och C, återfuktar huden och gör den mjuk och smidig, lätt i konsistensen. Och concealern står det inte ett dritt för, men jag tog den som jag tyckte var ljusast. Det är inte alltid lätt alltså. Men alltså gud, hittills så är ju sminket fierce. Och om ni har sett när jag har testat smink från Ullared Dollar Store och så tidigare, så brukar det inte vara så här mycket hit. Jag skakar i alla fall den här ifall den har legat lite konstigt. Och jag har tagit av plomberingen bara. Jag... Nu ska jag se här. Hur mycket det här blir, det var inte så farligt. Väldigt neutral underton. Den här undertonen kommer vara jättefin på mig. Den är inte... Åh. Den luktar tvål. Den luktar tvål. Det är... Jag tar lite till här på pannan bara. Det är, den luktar väldigt, väldigt starkt. Gud. Men undertonen är jättefin. Den är inte jätteljus. Sen tar jag den största svampen. Den här kommer att suga in väldigt mycket produkt. Oj, kolla vad mycket den sög in. Nej men gud. Det är inget kvar på huden, kolla. Okej, den här är inte i samma. Jag ska se om jag kan få ut lite igen. Nej, jag får ta en ny. Jag ska se här om den här röda är bättre. Alltså såg ni? Jag tog ändå ganska mycket på kinden ju. Ska jag testa? Ja, vet vad? Så gör jag. Jag testar en borste här först. Jag häller lite mer på borsten bara först. Så. Jag jobbar in med borsten först, då kan vi gå över. Och gud vad den här doftat med. Den doftar verkligen tvål.
så kan vi se hur... Okej, fy fan. Alltså den här doften, jag dör. Jag kan inte prata. Så mycket doftar den. Den här svampen, eller den här borsten var inte så hårdpackad. Så den sög också in väldigt mycket produkt. Jag behöver inte gå upp under ögonen så mycket. Där ska jag ha concealer. Färgen är jättebra på mig. Som brukar vara bland de ljusaste färgerna i neutral underton. Men alltså wow, den här ser fruktansvärd ut. Och den doftar, så jag kan inte släppa doften. My god. Okej, jag vet inte vad jag hade för förhoppning om den här foundationen. Men låt oss säga, jag ska bara ta bort kladdet på den här påsvampen. Jag kan säga så här. Den här svampen är fruktansvärd. Would never use again. Alltså aldrig. Och den här foundationen, det ska alltså vara en moisturizing formula. Och den, jag känner hur det bara... Hela jag stramar. Och alltså den är så fläckig. Oh my god, skippa den här foundationen snälla. Det här ser fruktansvärt ut. Alltså inte ens bara lite dåligt. Jag hoppas att concealern kan rädda upp det här lite. För det här är fruktansvärt. Jag kör på med concealern och hoppas att den kan rädda mig. För vad är det här? Färgen är ganska bra. Jag vet inte vilken färg jag valde. Så jag vet inte, den har inget namn på förpackningen. Men det var den ljusaste i den här som bara heter Claudia Cosmetics Concealer. Och jag tänker dra ner den här ganska långt. För det kan inte bli värre än vad det redan är. Det är inte möjligt. Det är samma sak. Jag lägger liksom lite här för att se om jag kan blända ut den här lite grann. Svampen är ju också fruktansvärt. Jag ger ingen nytta. Det är som en hård sten som bara... Concealern är inte lika katastrof som foundationen. Men det är ingen bra concealer. Det är ju ofta tycker jag, puderprodukter och så kan man ofta komma med ganska billiga produkter kan ofta komma undan. Men vad är det här? Okej, alltså jag ser så kakig ut. Jag har aldrig sett ut som att jag har så mycket textur och har så mycket... Alltså från det här avståndet, nu är inte jag, jag spelar ändå in i 4K, jag vet inte om du tittar på 4K men jag är ändå bra i kameran nu. Jag tror inte ens att jag kan säga att det ser bra ut i kameran längre. För att det ser fruktansvärt ut i verkligheten. Alltså min mush. My god, jag ska se vad som händer om jag bara försöker att rädda det här lite grann. Om jag liksom lägger mer på muschen. För att den här verkar mer återfuktande. Den här concealern. Skulle kanske ha kört på oljan ändå. Ja, det blev ju faktiskt bättre. Det är inte alltid dock man kan rädda en foundation med concealer. Men nu ser faktiskt basen helt okej ut. Innan det här torkar ner fort så kommer jag ta den här. Jag ska prata mer om den sen, men det är Dewy Setting Spray. Och jag hoppas att den här inte är glittrig. Utan att den bara har mycket lyster i sig. Då kan vi definitivt kanske rädda den här. Jag ska bara spruta på handen först för att se. Oj, luktar kokos. Ser inte ut som att det är något glitter i alla fall. Jag upplever inget glitter, vi får se hur det känns. I håret. Åh nej, nu tog jag min blöta hand i mitt lockade hår. Det går bra nu. För det första så kan jag säga att de här verkar för övrigt billiga alltid. Men den här lilla rackan har så lite produkt. Det är bara 31 ml den här. Den är ju skitsmidig att ha med sig. Men det blir inte mycket billigare än en bra beprövad setting spray. Okej. För det första var det en så stark sprut på den där. Men det gjorde min foundation så mycket bättre för den fick tillbaka lite fukt. Jag ska inte röra mitt ansikte innan den här har torkat ner för att jag tog väldigt mycket för att det skulle få väldigt mycket fukt. Men den här Dewy Setting Sprayen luktar typ lite kokosigt. Superhärlig. Jag kan inte riktigt, nu ska vi se. Alltså det är castor oil, glycerin, kokosnöt, olja. Så att om du är lite känslig mot coconut, alltså oljan, så kommer du säkert bryta ut av den här. Men alltså den är jättefin. Och som sagt den här är ju väldigt smidig att ha med. Det är en ganska intensiv mist. Om man inte gillar det så ska man hålla sig borta. Men den här är inte alls dum. Jag ska köra den helt i slutet sen också. Men jag ska låta det här torka helt. Under tiden så gör jag bara klart mina ögon. Svampen. Fruktansvärd. Alltså fruktansvärd. Jag förstår inte hur någon kan använda en sån här svamp. Och tänka. Jo men den här är bra. Det funkar bra. Jag förstår inte. Då måste man liksom aldrig använt en kvalitetssvamp. För det är helt sjukt, sjukt stor skillnad. Och du behöver inte köpa en speciellt dyr kvalitetssvamp. Jag kan säga att de ifrån So Echo som jag vet finns på
Ullared, för det är en duo, en är turkos och en är grön typ. Det är en duo bara så här. De är jättebra. Eller nej, de är inte jättebra, de är bra. Det finns ju såklart mycket, mycket bättre. Sen säljer de Beauty Blenders för 89 kronor. Jag fattar att alla inte har 89 kronor att lägga på en svamp. Men, alltså jag skulle inte köpa de här. Jag använder hellre händerna, mycket hellre händerna än de här. Och borsten, oh my god, vilken katastrof. Men vi ska testa fler av penslarna på resten. Men jag är klart mina ögon. Sedan ska vi köra highlighten. Och jag kör highlighter innan puder. För att det här är en highlighter wand. Och det här är highlighter wand från Teknik i färgen... Ja, vad kan den heta? Beam Me Up heter den. Så jag kommer lägga lite här. Och sen kommer jag bara ta fingret. Eller fingrarna, vilket som... Titta vad fin. Oj, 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 vad fin. Kolla. Alltså, jättefin. Och jag gillar verkligen faktiskt förpackningen på den här. Alltså, applikatorn och det. Jag tar lite grann bara på andra ställen. Oj, oj. Jag hade gärna haft en svamp till det här. I'm not gonna lie. Men jag tänker inte ens försöka och inte förstöra det här. Eller alltså, jag vill inte förstöra det här för att jag tycker sminket faktiskt blir ganska okej. Och då kan jag ju lämna huset så här, slippa sminka av mig när jag går. Mina läppar är också sjukt plumpade. Ska jag försöka? Nej, usch. Jag får panik på den där svampen. Jättefin highlighter. Jag skulle säga att den är väldigt, väldigt lystergivande. Inte speciellt glittrig. Alltså, verkligen inte. Kanske lite. Inte jätteglittrig. Väldigt fin lyster. Kom ihåg att jag inte har satt någonting än. Jag har ett puder som jag ska sätta med. Men jag tycker att den ser riktigt, riktigt fin ut. Så den här får också bra betyg. Jag tycker generellt att vi går mot en väldigt bra slut. Vad ska man säga? Summa. Eller vad man ska säga. Det går jättebra. Det här är i alla fall Teknik Vitamin C Translucent Finishing Powder. Och den här var ni... När jag haulade den här då i höstas. Så var ni faktiskt jättemånga. Som sa att den här var jättebra. Så jag är mycket taggad på den här. Kommer med en liten sifter här på insidan. Det känns också som att Teknik har fått ett litet lyft på senaste. De liksom släpper ganska så här produkter som är väldigt inne och så. Men det här var i alla fall ett väldigt finmalet puder sa ni. Så ni rekommenderade den inte med puff. Så jag tänker ta en av de här mindre. Och den är fortfarande ganska stor. Men jag kommer liksom att kläppa lite. Och så kommer jag ta puder på den. Jobba in lite först i... Oj, vilket finmalet puder är. Jag förstår verkligen vad ni säger. Kolla. Och sen så kommer jag bara att sätta här under ögonen. Oj, det var jättefint. Och sen sveper jag bort. Jag trycker alltså först. Vanligtvis hade jag använt en mindre pensel där, men jag skulle ju använda de här penslarna, så det är det jag gör. Och sen kommer jag också, eftersom det är ganska mycket lyster i den här looken, så drar jag också bara ner lite grann i pannan och lite på sidan om highlighterområdena. Och det är bara för att jag inte vill att det ska vara alldeles för lystrigt, utan jag vill att lysten ska sitta där jag vill ha den också. Alltså gud, det är puder här precis över allting. Jag ska se hur, jag ska bara stänga den så att jag slutar få puder över allting. Och jag tror inte ens att jag behöver zooma in. Jag tror att ni ser att det blir hela kakigt. Och det är ju inte jättekul tycker jag. Det enda som jag tror att jag inte har idag då, jag inser det nu, jag tror att jag hade den, men jag vet inte var jag lagt den i så fall. Jag har ingen bronzer, så jag kommer bara lägga på lite bronzer. Den här ligger framme, det är Jouer's bronzer. Och det gör jag med den största utav de här penslarna. De här är för övrigt otroligt lika, de två största. Man behöver inte två stycken sådana här stora. Det kommer jag lägga bara bronzer runt fort innan vi gör klart läpparna. Den här penseln gick alldeles utmärkt till solpuder kan jag säga. Och jag lägger bara lite grann över ansiktet. Sen är det då läpparna. Och jag har tre stycken läppgrejer, men jag vill först prata om den här Lip Maximizer då från Eveline Cosmetics. Nu kan jag slänga iväg den. Alltså jag tycker att mina läppar har blivit jätteplumpade. Ni ser kanske bättre än vad jag gör, eftersom inte jag har någon förebild här som ni kan spola tillbaka till. Men jag tycker att det ser faktiskt riktigt, riktigt bra ut. Jag har tre stycken olika saker. Jag har två stycken lip oil från Teknik och ett lip gloss. Och jag tror... Jag tror att jag tar det här Claudia lipglosset. Det här är lipglosset i färgen Sweet. Oj. Åh. Det är alldeles för ljust. Det är jättefint. Luktar typ jordgubb. Men det ser inte klokt ut.
till det här. Alltså, över någonting annat så hade det varit jättefint. Men jag tar bort det här och testar utan de andra. Känns som ett fint läppglans, men det blir väldigt, väldigt... Det här är förresten de bästa make-up-wipen för sådana här saker. Finns också bullar för typ en 10. Det blir för ljust liksom. Vi tar en annan. Då tar jag den här istället. Det här är lip oilen då ifrån Technic. Skillnaden på ett lipgloss och ett lip oil. Oh! Den här är mintig. Den här har mint i sig. Ja, den heter mint till och med. Då kommer den här plumpa ytterligare. Kan jag säga nu. Men den här är också jättefin. Känns jättebra. Alla tre lipgloss, lip plumper. Den här plumpar också rejält kan jag säga. Är ändå väldigt fina. Låt mig släppa ut håret och så sammanfattar vi. Så vad tycker jag om prylarna? Alltså för det första så är jag väldigt imponerad. Det som sticker ut extra mycket åt något håll är ju foundationen är inte bra. Den kan ni definitivt skippa. Jag tycker concealern är okej, men absolut inte mer än okej. Det är en väldigt billig concealer. Därför får den okej. Misten, highlighten, pudret, primern. Vi pratade om Veleda innan, men de här är jättefina. Samma sak med lipgrejerna. Angående borstkittet så tycker jag att det är helt okej. Men ärligt talat så är de inte så billiga att jag tycker att du lika bra kan, om jag ska vara helt ärlig, så tycker jag att du lika väl kan köpa So Echo typ och få ganska bra penslar för inte en så jättemycket dyr prislapp. Med det sagt så älskar jag den här från Nikolaj. Den här lilla som jag använder till Catrice, den tycker jag är jättefin. The Pens eyeliner. Den var jättebillig. Den heter alltså Eyeliner Perfect Wing i Black. Jag kan inte svara på om den fanns i fler färger än Black. Det var den här jag tog. Jag såg inga fler i alla fall. Men den här måste The Pens sälja på fler ställen. Jag är i chock liksom att de inte gör det. Och den här läppoljan är jättemintig. Den är jättefin och mintig. Men den pinglar ganska mycket. Så det här tyckte jag var en jättekul liten testar sminke från GKs Ullared. Glöm inte bort att kika på mina hauls där jag pratar om allt som jag köpte. Inte bara smink utan allt annat plotter i plotter. Hoppas att du prenumererar om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!